Så, då är min fiskutmaning avklarad i det här projektet. Fredrik testar att vara matmedborgare. Det har gått väldigt bra. Det var ju inte en lika svår övning som Axgan-utmaningen. Min utmaning gick ut på att jag ska äta fisk 2 gånger i veckan. Och det gör jag egentligen redan. Problemet är väl att jag äter kanske lite för mycket utländsk fisk och utländska skaldjur. Det blir mycket ja, räkor, musslor och norsk lax. Så jag satte lite grann målet för mig själv inför den här utmaningen då, att jag skulle försöka äta lokal fisk så mycket det gick. Och det har gått bra. Jag har ätit fisk fler än 2 gånger i veckan i den här utmaningen. Och det har bara blivit lokal fisk faktiskt. Det jag kom på under den här utmaningen med lokal fisk var att det går att äta den lite oftare än vad jag trodde. Den innehåller inte så farligt mycket miljögifter. Till exempel så är miljögifterna i strömmingen på väg ner. Och det är också mer miljövänligt än vad jag kanske trodde att äta lokal fisk. I synnerhet den här lokalt odlade regnbågen. Min uppfattning tidigare har varit att fiskodlingar är av ondo då, men tydligen så anser Världsnaturfonden att odlad finsk regnbåge är grönt ljus att äta. Och jag brukar lita på de märkningar som finns, och då går jag på det. Har det varit gott då? Ja, det har det väl varit. Jag gav mig på strömming. Jag tror det var första gången jag har köpt strömming i butik faktiskt. Jag äter strömming ganska mycket, men det har alltid varit på julbord. På någon restaurang då och då, eller så har jag pilkat ibland själv. Men nu köpte jag strömming på butik och fick en chock när jag fick betala 2,20 för strömming som räckte i princip åt 3 måltider. Det var ju så att man skämdes nästan när man gick ut från butiken där jag hade spenderat 2,20 bara. Och det var gott. Problemet där som jag säger det är att jag äter gärna stekt strömming, men det går åt väldigt mycket smör och en hel del starköl för mig när jag äter det. Så jag vet inte om det är så nyttigt i längden. Så det är lite tillbehören där som är en utmaning. Men inlagd strömming tycker jag jättemycket om, och där krävs det inte lika mycket varken smör eller starköl. Så ja, det kör jag vidare på. 2,20 för 3 måltider, det gillar jag. Sen var jag också att hämta regnbåge till Brände, odlad regnbåge då alltså. Och fick med mig 3 stycken enorma firrar hem. Och de smakar faktiskt jättebra. Jag hade lite grann som många andra en liten fördom om odlad fisk. Att de tar en smak av foder och sådär. Men jag märkte ingenting sånt. Och tvärtom så, man märkte ju att den här fisken var betydligt mer färsk än den lax jag vanligtvis äter som jag köpte i butiken. Den var väldigt liksom rolig och bra att jobba med när jag liksom filerade den och tog ut ben och sådär. För den luktar väldigt gott, vilket ju färsk fisk ska göra. När man ibland filerar en lax som man kanske har köpt i butiken som har kommit från Norge, så vill man gärna tvätta händerna en vecka efteråt. Så att, ja, det var en positiv upplevelse faktiskt. Och, ja, det går ju att göra hur mycket som helst med regnbåge. Laxfiskar är väldigt enkla och alla tycker ju om dem. Så att, tyvärr då, så är det ju väldigt svårt att få tag i. Alltså sådär färsk regnbåge alltså, till vardags i Mariehamn där jag bor. Det krävs i princip då att jag åker ut till Brände, och det har man inte tid med varje dag. Så det är lite synd, men jag antar att bara man börjar efterfråga den här fisken på butikerna så tar de väl in den då förr eller senare. Så vi får väl börja göra det då om vi är väldigt många som vill ha den helt enkelt. Ett misslyckande upplevde jag under min lilla utmaning här. Och det var att jag ville försöka äta skräpfisk, det vill säga braxen eller mört. För ja, ur miljöhänsyn så är det jättebra om vi äter sådana fiskar. Och de är ju billiga. Jag har ju egna fiskevatten, så jag har ju tillgång till dem, till även annan fisk gratis då. Men jag tänkte att det skulle vara kul att prova på. Så jag haffade tag i Harja Strandvik på MS Naturcafé en dag, så att vi måste laga lite skräpfisk tillsammans. Jo, sa hon, det går bra. Sen dess så hade det kommit högvatten, vilket gjorde att min båt hamnade på havets botten. En liten skruttig båt. Och Harriet har hamnat i karantän på, jag tror det är Kanarieöarna, på grund av det här coronaviruset. Så hon sitter fast där. Så någon skräpfisk har det inte blivit. Men ja, vi får väl spara den till lite senare i vår helt enkelt. När vattenståndet har gått ner och coronaviruset har ebbat ut, får vi hoppas. Men fisk, superbra. Kommer att fortsätta äta lika mycket fisk som tidigare. Och kommer förmodligen att börja äta mer lokal fisk också. Både strömming och förhoppningsvis gärna lite odlad regnbåge också.